Was hat geflogen, lockt? Wenn man kann nicht fliegen, geht halt gut. China. China. Den amerikansk, men produserer til Kina. Ja, den er på Kina. Jo. Den er billigere. 4000 billigere enn i Sverige. Og sen, det går å montere lampen hit, eller systemkamera, eller opp til 2 kilo det kan ta opp. Hva? Opp til 2 kilo. Den der? Jo. Lilla. Jo. I Nederland, de skickar post med den där. Jaha. Till exempel till andra delen av sjön kan ja. Skicka post på sommar. Marie. Nej, det ser oss. Om det är så där.